again. I'm on the road again. But I'm so tired of crying, but I'm out on the road again. I'm on the road again. I ain't got no woman just to call my special hey, friend. Hey. Kan du ta på dig mannen? Nej, vadå då? Bra, ska vi byta plats? Hörde du meddelande? Nej, någon har glömt en plånbok. Jag tror att det kan vara jag. Hittar du inte det? Du behöver ladda. Lord have mercy on my wicked son. Tack. Take a hint from your mama, please. Don't you cry no more. Don't you cry no more. Take a hint from your mama, please. Don't you cry no more. Don't you cry no more. Don't you cry no more. Cause it's soon one morning. Down the road I'm gone. But I ain't going down now. Det var ju Nisse. Fredda! Fan, jag behöver en dusch. Kvinkas! Hey. Vi ska bli så jävla fulla ikväll igen. Har ni? Får jag sova på er igår? Please man. Om ingen av oss var här. Hello, nice to meet you Aaron Ross. Hello, nice to meet you GoPro. Det här är underbart, jag älskar det här. Vi behöver ett kort då. Ett kort? Ja. Ja, men ta på mig. Luciano! Jag ska ha en bratt pizza. Ja, vi ska dela en pizza. Ja, men du får en halv pizza. Ja, men kan du betala så får jag ge dig pengar sen. Ja, det är inget bra. 1086? Ja. What? A big beer. Big beer, man. Det är riktigt här. Ja. Jag ska säga det. Det luktar lite bil på. Ja. You look really beautiful. You're welcome. Det blir skitstort. Hallå, när du sa det så gick hon in i honom. Gjorde hon det? Ja. Vart är du nervös? Ja, så fan. Skål för fan! Jag har vin. Ja, med tjejer!
Ja. Vad är det? Ge mig mat! Jag har mer. Alla kommer ju dra. Tonight, no. Let's pay me euros for stripping. Vad snodde den på? Jag snodde den på baren. Från mig? Är det din? Det är min. Är det sant? Va? Jävlar, men jag är ju lätt snodd. Join me! Det står en vinare i vasken. Ja, men det är jag som har vaskat vinar. Varför då? Vart är han?